Här kommer en film för SFI med en hörövning. Du kan träna hörförståelse. Kommer hon till skolan imorgon? Ja, nej eller kanske. Hej, kommer du till skolan imorgon? Självklart. Jag vill inte missa provet imorgon. Jag har studerat hela helgen. Vi lyssnar en gång till. Kommer hon till skolan imorgon? Ja, nej eller kanske. Hej, kommer du till skolan imorgon? Självklart. Jag vill inte missa provet imorgon. Jag har studerat hela helgen. Och här kommer svaret. Kommer du till skolan imorgon? Självklart. Jag vill inte missa provet imorgon. Jag har studerat hela helgen. Så svaret är ja. Hon kommer till skolan. För självklart. Det betyder samma som ja visst. Eller ja, absolut.